Jaha, god kväll och mycket, mycket välkomna till den här konserten med Göteborg Jazz Orchestra. En jazzkonsert som görs här för Jazzradion i Göteborg. Jag heter Thomas von Brömsen och jag ska försöka vara er ciceron här under kvällen. Och det ni hörde här i början, det var alltså Schoolways, komponerad av Bengt Hallberg i ett arrangemang av Kalle Rasmusson. Och solister, det var Tommy Kotter, Andreas Hall och Johan Borgström. Det är ju så att vi har ju väldigt många jazzhjältar i Sverige, så vi ska fira dem ikväll. Och Bengt Hallberg var väl en av dem som faktiskt öppnade mina ögon för att det fanns en annan sorts jazz än den som jag var uppväxt och fostrad i, nämligen tradjazzen på 60-talet. Så där bidrog faktiskt Bengt Hallberg med sina plattor, bland annat de här improvisationsskivorna han gjorde som jag tyckte var fantastiska. Så att det fanns något mer än den där musiken som fanns på skoldanserna på den tiden. Ja, som sagt, Göteborg Jazz Orchestra, Göteborgs stolthet under ledning av Johan Borgström. Ja, och inte nog med detta. Alltså, Göteborg Jazz Orchestra har också flertal egna kompositörer. Erik Weissglas, ska du berätta för oss? Vad händer nu? Ja, det gör jag så gärna. Vi kommer att spela en låt som heter By the Way. Och den har jag skrivit tillsammans med den eminente cellisten, basisten och tonsättaren Svante Henriksson. Och det gick till så att han befann sig i Australien på turné. Jag minns inte var han var ute med, och jag var i Sverige. Och vi skrev den tillsammans över online, så att säga. Skrev den ihop. Och först skriven som en duo för cello och gitarr. Och därefter blev den omarrangerad i kvartettsättning. Och nu har då Axel Mårdsjö gjort ett storbandsarr på den här låten. Så den låten har alltså fått hybris. Den bara växer och växer. Och jag vet inte var det kommer att sluta någonstans. Men om det blir kanoner och barnkörer och jetplan och kosackdans. Vi får se var den slutar. Men by the way, här kommer den. Thank you.
Mm-hmm.